History is mentioned. Tjenare, det är Control Kings TV här. Ja. Och det är din gorba. Ja, det är min gorba. Och vi vet inte hur bra ljudet blir här på GoPro-kameran, men i sådana fall får vi filma, filma in med mikrofonen ljudet efteråt. Och vi är på Camp Active och Simon äter en gorbis och har en ananasläsk och jag har någon kallisprätt och någon karmabröd. Och här är GoPro-skalet. Vi har tagit av det lite nu för att ljudet, mikrofonen blir nog bättre om man har av den. Den kan det vara. Ja, den här smakar random. Och här är jag och Simon och jag har klippt oss. Ja. Och klockan är... Ja, det känns som att man har kaffet. 3:10. Vi kommer nog filma lite mer när vi pratar senare och det kommer nog en edit efter det här. Så hejdå. To make the floor shake. Floor shake. The floor shake.